Hej, det var ett tag sedan nu, tycker jag. Så jag tänkte att jag skulle uppdatera er lite om vad som händer och fötter med musiken och sådär. Och det senaste som hänt är att jag spelat in en duett med Carolina Söderman. Så, en helt fantastisk sångerska som får vara med på min kommande platta. Och det blir väldigt, väldigt, väldigt bra. Om du frågar mig. Och det gör du ju. Den låter så här i refrängdelen. Så kan ni sedan lyssna på hur det blev på riktigt. Ska jag spela upp för er. Men när du rör min hand lite grann innan vi somnar, kommer vi igen och tar oss hem genom stormar. Och vi är där vi ska vara. Och vi tänker, det här ska vi nog klara. Det var refrängen på den låten. Så som det blev, låter det så här. Carolina spelar bland annat på Laholms kulturfestival nu på lördag den 6 juni. Titta gärna. Hon sjunger fantastiskt. Och country bluegrass. Ja, det är härligt. Kom igen dit om ni har vägarna förbi. Lördag den 6 juni alltså. Ja, och då är det också ju Sverige spelar fotboll. Så det blir en utmaning att hinna hem till det efter den spelningen. Men det då, det är ju ett angenämt problem. Ha det gött, så hörs vi snart igen.